En man skjuten på platsen. Läget är kritiskt. Mannen tros vara skjuten i huvudet. Du följer med här. Hallå där vänner. Här sitter jag och förbereder mig lite inför nattens bravader. Jag är sjukt jäkla taggad. Det har blivit dags för oss igen att få följa polisen och få en liten inblick i hur de arbetar. Sist vi följde polisen, då fick vi ett väldigt extremt ärende som ni kan se på om ni klickar här uppe. I natt så ska vi följa polisen i ett utsatt område. Det är alltså ett område som liksom har mycket sociala problem och där det är relativt hög kriminalitet. Så att jag är riktigt spänd på att få se vad som faktiskt kommer hända i natt. Nu ska jag iväg och se om jag hittar några poliser. Här har vi dagens patrull, antar jag. Hallå. Yes, tjena. Reine heter jag. Tjena, Reine. Ja, vi ska ut lite i våra områden här och se vad som händer. Fredag kväll, ungdomarna börjar komma ut och kika till då Vårby, Flemingsberg bland annat. Jag har förstått det som att ni också har koll på ett så kallat utsatt område. Vad är det för speciellt med det? Hur skiljer det sig? Utsatta områden vi har i Huddinge kommun, och det är ju Vårby och sen har vi Skogås som räknas som utsatta områden. Ska man förklara det på någorlunda enkel svenska så är det liksom områden där man har lite problem socioekonomiskt. Ungdomar, kriminalitet ställer till det liksom i ordningen. Det finns ofta nätverk som jobbar kriminellt och mycket sånt som skapar otrygghet i vardagen för vanligt folk. Så att när mörkret träder in brukar de här lite, ett nytt liv komma ut på gatorna. Det finns ju såklart supermycket bra grejer med de här områdena också. Men om vi ska så här fokusera på, nu när vi ändå följer polisen, så här, vad är de största riskerna? Vad tror du att vi kan möta idag? Liksom? Det är ju alltid svårt att säga. Som sagt, vårt yrke är ju väldigt så här flexibelt och vad som helst kan hända. Ungdomarna, många av dem tycker att de äger en del av de här områdena. Och att det är vi som ställer till problem egentligen genom att vara där. Vad har ni haft för oroligheter i de här områdena den senaste tiden? Liksom? Ett område har varit flertalet skjutningar. Vi har haft i området även handgranatsdetonation. Det har varit flera grova misshandlar, rån, personrån. Mycket våldsbrott helt enkelt. Åker du själv eller har du någon kollega? Nej då, min goda kollega Niklas med mig. Så vi drar ut, vi jobbar ihop mycket tillsammans. Tjenare! Hej, hej! Niklas! Det är det. Ja, tjena! Hej! Daniel! Hej, Niklas! Ja, jag är ju supertaggad på att åka ut så att ja, jag hänger på er helt enkelt. Yes, jag tror det. Räktes det på lite eller? Det var ju där, man. Stanna kvar eller? Har ni rökt på allihop eller? Ska du följa med också då och prata eller? Kontrolleras. Du ska också visiteras. Ropar du fem till? Jag ropar fem. Filma på ni. Vi kan filma allihop. Så, nu tar vi med så tittar vi på dig också. Vad heter du då? Det spelar inte någon roll. Varför håller ni på så här? Skäms ni för? Ja. Kan öppna upp jackan? Ja, jag kan öppna den själv. Du, börjar inte dummare. Nej. Nej. Har du inte kort på den? Nej, jag har inte det. Du har inte det? Nej. Vi kan gå härifrån istället. Vad är det för problem? Gå här till brossen! Så, vi går upp lite åt sidan här så slipper vi stå mitt. Där dina polare ska stå och vara balla. Vad heter du? Jag heter... Har du inget ID på dig? Jo, jag har pass. Du, har du något ID-kort på dig? Jo, jag har inte ID på dig. Det luktar ganska mycket cannabis när vi kommer in här. Vad ska jag göra? Ni säga till mig det? Jag har gjort någonting för dig också. Jag har precis kommit hit hemifrån. Jag ska gå. Varför står ni och röker på här? Jag har inte vingen har rökt. Det är fler av oss. Mannen, jag kommer nyss från porten. Ja. Fan, tror jag född igår eller? Ja, jag vet. Du kanske är det. Jag vet. Som jag har jobbat en kvart. Hur mycket han är slänga då? Det är ju varje gång vi hittar i garage och grejer och röker på. Vi bor här, jag säger till dig. Ja, ni bor exakt. Här. Men det betyder inte som man ska, tycker jag. Ja, det gör du visst. Varför är du så på?
Det handlar inte om du att... Du måste prata. Kolla, vet du vad som är grejen? Vi stoppar ni så här att de som är svenskar så här också hela tiden. Vi stoppar folk som hänger runt här och vi stoppar folk när det röks cannabis. Det stank cannabis här när vi kommer. Men det är sånt skapar otrygghet i området. Varför gör du så här? Jag står och pratar här. Du kan gå här från just nu. Är du stora bror? Ja, men jag står och pratar. Det är lugnt, det är lugnt. Han är så här. Jag ska gå fram till mig sådär, mannen. Det gör du. Du kan komma fram till mig sådär som en kuksugare. På riktigt, eller? Nej, men sluta dumma er. Du, hej! Du följde med här. Mannen, nej. Du följde med här. Vad gör du? Jag vill komma och checka på honom. Du kan backa bort en bit istället. Du vet, jag brukar ruttna ibland efter ett tag. Så lyssna nu. Jag ska lägga band på för den. Sluta dumma dig då. Kuksugare, jag... Tack, jag men. Kuksugare, han. Det är helt onödigt. Det är väl en passkämt om det här? Jo, vi har pratat om det här. Vad ska vi göra så här mot varandra? Men bete er istället. Jag beter mig, jag är här. Jag kallar mig kuksugare för dem. Mannen, vad fan håller du på med? Va? Varför kommer du fram till mig och drar sig där? Du vet själv. När ni kommer fram med respekt och jag grejer, jag är snäll. Mm. Jag är alltid trevlig, du men om du kommer fram till mig sådär som kuksugare, jag blir sådär också. Sluta dumma dig nu. Har du något i kallingarna? Jag har ingenting, du kan få kolla på mina brunkulor om du vill. Om inte de är intresserade. Nej, det är tydligen det du är intresserad av. Det vi gör här är lite av det kända gänget vi brukar springa på här av kriminella aktörer. Nu var det rätt tydligt att man står och brukar cannabis här i garaget, och det är precis sånt här som folk tycker känns jäkligt otryggt. Och även det här, det är ju flera här vi vet hanterar narkotika mer än bara brukar. Det luktar ju cannabis så det stinker över hela garaget här. Mm. Det är inget nytt i för sig. Hur är det med dig då annars? Det var bra. Du har också dragit några blås precis, eller? Jag? Ja, som vanligt. Som vanligt. När kissade du senast? Jag kissade sist jag var med. Du är lite seg i rörelserna. Ja. Det är flummig man är. Är det? Ja. Mycket pengar har du? Tre lax. Tre lax, vad har du fått dem ifrån då? Vad låg du i fickan, mannen? Heller ingenting. Du hade dina... Lite... Vad trodde du låg något i fickan? Jag trodde du låg något i fickan, mannen. Vad bra, då är jag klar med det. Hur ser ni på cannabis? Det är inte världens grövsta brott. Hur tänker ni där? Nej, det är det inte, men det är även därifrån. Det är ju kriminaliserat i Sverige. Du får inte bruka... Du är med hela tiden och göder den här narkotikahandeln och grejer när man brukar cannabis. Så att i slutändan så leder det vidare liksom till de stora fiskarna. Men kanske främst just för det här med otryggheten, att man hänger runt så här på olika platser. Ja, sätter in oss då. Ska vi kolla en vända? Så, får du följa med. Helt 13 kan ni hantera avlägsnande. Det är 72280, Mikael i Norsborg. Det är en man skjuten på platsen. Oklart om gärningsmannen är kvar. Uppringaren meddelar att den skjutna blöder kraftigt från huvudet. Ambulans 378260 är ett traktplats här. Kom. Ja, 3-0-3-7-2-80. Vi passerar Fittja precis och cirkulationsplatsen där. På plats om 2 minuter skulle jag gissa. Kom. Det är uppfattat 2280, 1240, 8220, 1260. Rör er dit också. Har nya uppgifter. Gärningsmännen tros ha lämnat i en eller två bilar. Hade vi något mer vi kan dra där om det hade lämnat en eller två bilar? Har vi något signalement på bilarna där? Kom. Svar negativt, men gärningsmännen verkar ha lämnat för ett par minuter sedan. Vet ni något mer om skadeläge? Har vi någon som är på plats där redan eller kommer vi landa först? Kom. Ambulans 8260 är på plats. Läget är kritiskt. Läget är kritiskt. Mannen tros vara skjuten i huvudet. ...37-8200, tar du dig till platsen också? Jag har förlorat kontakten med uppringaren. Situationen verkar extremt pressad på plats.
Ja, vi är inne på Klövervägen nu och ser ambulansen återkommer så fort vi kommer ut och etablerar kontakter. Slut så länge. Då ser jag blod här redan på marken och någon hylsa. Nu måste vi börja få bort folk här. Niklas, dra ännu större. Ta hela vändan runt där mot, bort mot husfasad och hela så vi får bort folk. Ingen bort runt här. Du får gå vad du vill, men du går bort det hållet. Här är en brottsplats precis. Du får knalla bort där. Det har alltså precis varit en skjutning här. Det ligger liksom blod och det ligger hylsor på marken. Jag vet inte hur illa det är, men... Gå på sidan här. Här inne jobbar man. Jag vet inte hur läget är, men när jag tittade in här i ambulansen så det ser riktigt illa ut. Vi får gå runt sidan, det är precis hylsor och blod här. Vi måste se. Fram nu, vi har brottsplatsen här precis. Vi måste få bort folk. Okej, vi har liksom blivit ombedda nu att gå bort ytterligare lite längre för att nu vill vi inte förstöra någon typ av bevisning. Så vi kommer backa runt här, så kommer vi gå runt där det finns annan avspärrning. Vi backar så poliserna får arbeta. Man kan se här och så ser det ut som 9 mm hylsor som ligger här i snön. Blodansamling ser vi också. Vi försöker behålla området nu så att vi kan säkra för tekniker så gott som möjligt. Vad tänker du som bor här i området om det här? Man känner sig trygg här. Ja. Var det här när det hände? Nej, vi såg polisbilarna åka hitåt. Så vi blev nyfikna. Så vi följde efter dem. Det här är ibland det farligaste som kan hända. Det är någon som har skjutit en annan människa. Har ni fått tag i några vittnen där borta? Jag ser att det står folk bort mot pizzerian där också. Jag försöker fånga upp så många vi bara kan nu. Hej, har du sett någonting? Nej, jag hörde det. Jag har tagit någonting. Vet ni någonting annars? Har ni hört något? Någon fattar jag något? Nej. Det är här du ställer på. Hade ni sett någonting? Nej. Hur många skott var det du hörde? Jag hörde typ, det lät som så pang, pang, pang. Inte som en smällare, utan det var typ så här mycket hårdare än en smällare om du fattar. Såg du om det var någon som sprang härifrån? Jag var lite osäker först om jag skulle läsa och kolla, men jag såg att det var ett gäng som liksom såg så här rädda ut och de sprang till en annan bil liksom. Hur många var det? Jag vet inte helt, men typ två stycken kanske. Du säger att de såg rädda ut, hur menar du då? Ja, man såg liksom i ansiktet att de var liksom så här, de var liksom stressade, de hade stress liksom. Jag vet inte om man ska se, men de liksom går inte chill där. Ja, vi spärrat här, då kommer inte få gå in där. Ja, vi får gå runt här. Man får inte gå förbi här. Det är en hemskt kvård ju här. Ja, det är en som har blivit skjuten. En person som har blivit skjuten, så vi har spärrat av den. Nu ska de påbörja om att gå och knacka dörr på alla lägenheter runt omkring här och se ifall någon har sett något. Och det är sjukt häftigt hur man så här tänker att det är ju polisbrist i Sverige. Så är det. Men fasen vad polisen är bra på att skrapa ihop resurser när det verkligen krävs. Alltså jag skulle säga att inom det här området nu är det säkert 40-50 poliser. Och alla liksom försöker göra allt för att kunna hitta personen som har skjutit helt enkelt. Någonstans i området finns personen som faktiskt eventuellt har dödat en annan människa. Det är lite läskigt. Nu ser man verkligen hur helikoptern åker ovanför här och spanar. Och man ser, om man kollar bort mot horisonten så kan man se att det liksom är blå ljus och att de åker och kollar av området. Så här, det är ganska sjukt ändå att vi hamnade mitt i en skottlossning liksom. Men vi har blod och det är ju högst sannolikt som sagt målsägaren så. Och i alla fall hittat några hylsor och ser ut som 9 mm.
vad jag kan se vid första byn. Vad avvaktar ni på nu liksom? Nu fortsätter ju den här förundersökningen. Det har påbörjats dörrknackning runt. Vi står egentligen här bara och säkrar platsen för att det ska komma en obehöriga in. Försöker dokumentera så mycket som möjligt med foton och det. I väntan på kriminaltekniker då. En ung man har dött efter att han blivit skjuten i Norsborg söder om Stockholm under fredagskvällen. Strax före klockan 21. Flera personer som har hört av sig, de har hört skott som har avlossats i Norsborg alltså. En ung man hittades då skottskadad utomhus. Han togs då till sjukhus med ambulans och senare så dog han alltså av sina skador efter den här skottlossningen. Vi har nu en pågående insats där vi söker efter 4-5 gärningspersoner som enligt vittnen ska ha lämnat i en bil. Och polisen, de utreder det här som mord.